Hej, välkomna till SNES Nintendo Switch Online. I förra avsnittet så spelade jag lite Pilot Wings. Och idag så ska vi testa på Brawl Brothers. Som det heter, ja precis. Yes, jag har ingen aning om vad det här är för spel, men det lär vi märka helt enkelt. Jaleco, okej. Okay. Trevligt. Jag vet fortfarande inte vad det är för någonting, men vi får se. Brawl Brothers i alla fall. Kom ut 93, okej. Okay. Trevligt. Vi kör väl one player game då. Vad har vi för options? Lives, continues. Vi kör inte på hard i alla fall, kan jag säga. Vi kör normal. Stereo. Ja, angry mode, jag tror inte det. Vi kör ut i alla fall exit då. Men yes, vi kör väl. Vi ska se, kom igen. Vi kör väl one player. När vi får göra det, så nu. Ja. Det ser, alltså, det verkar ju vara något fightingspel, men det heter ju Smash Brothers, eller vad heter det? Brawl Brothers, just det. Ja, Smash Brothers hade varit lite konstigt. Men ja, vem ska vi ta? Vi kör den här killen. Det blir jättebra. Kan vi fortsätta eller vad? Varför får jag inte välja? Jag släktar ju playern. Ah, okej. Okay. Ah, wow. What? Okej, okay, jag får välja en till. Vi kör väl honom. Okej. Okay. Det var en konstig knapp att trycka på för att släkta, det var Y. Men ja. Nu ska vi se, ja vi går väl in här då i alla fall. Ser det ut som. Då ska vi se vad det är för spel. Kan vi komma in snart kanske? Det är väldigt långa loading times. Wow, det är typ Street Fighter, inte riktigt kanske. Wow, epic. Okej, antar vi. Oh shit, ja det är 3D, okej. Okay. Boom, vi smäller till dem. Oj. Oh shit vad vi blir wreckade. Eller de kanske blir wreckade. Oh boom, oh. Epic, vi kan hoppa också. Vad är det där? Vet inte riktigt. Epic, boom. Åh, han blir wreckad. Boom, oof. Vi wreckar honom alltså. Vi kan slå i luften också, okej. Aj. Det räcker inte bra. Upp igen. Och så tjuff. Nej, vi missade. Kom igen. Wrecked alltså, wrecked. Kom då. Shit. Upp igen. Har vi någon mer knapp vi kan använda? Whoops, jag vet inte. Shit. Alltså, ja, det här är ett väldigt konstigt spel, måste jag ändå säga. Jag vet inte riktigt vad som händer. Men det är väl kul, antar jag. Hej då. Kan du freaking dö? Tack. Jag hann inte döden. Så, okej, okay, nice. Det verkar som att vi har väldigt lite HP. Eller vad det nu är för någonting. Men det gör inget. så får det vara. Nu ska vi se. Tjena. Boom, boom. Vi missade honom. Kom igen då, boom. Där fick vi honom en gång. En gång till. Boom. Aj, han får oss också. Det är farligt. Dö med dig, please. Aj, nej. Yes, vi fick honom. Yes, epic. Okej. Okay. Vad händer nu då? Tjena. Har en gevär eller vad händer? Det ser ut så nu. Shit. Jag tror vi dog. Ja, det gjorde vi. Får vi en ny karaktär då? Får vi. Vad händer? NP. Ja, jag får välja där jag spanar. Okej. Okay. Ska vi se, kom igen. Boom. Där fick han. Nej. Dö, please. Shit. Aj. Vi kör en sån här. Tjuff. We got him. Okej, okay, kom igen en gång till. Oj. Han blir wreckad. Här har vi en till. Okej, okay, det verkar som att vi äger honom. Jag ser inte så mycket, men det verkar funka. Jag får ju typ guldskor. Jag vet inte riktigt. Där fick vi honom i alla fall. Kan vi inte typ slå neråt? Jag vet inte. Det verkar inte som vi kan det riktigt. Ja, men det får vara så. Oj, shit. Please, dö. Please, så nice. Okej. Okay. En till. Tjuff, hej då. Levan. Tydligen. På något vis. Tjuff, hej då. Nej, men kan du freaking dö? Okej, okay, tack. Tjena boys. Tjena. Nu tar vi lite lugnt här tycker jag. De är lite väl många nu tycker jag. Oh, shit. Vad är det som händer? Vi blir wreckade. Då har vi bara ett liv kvar nu då antar jag. Vi kör här. Kom igen, sätt ut. Så. Kom igen, boom. Got him. Okej, okay, då sticker vi. Tjena. Vad händer? Kaboom. Okej, okay, nice. Han lever tydligen. Hur vet jag inte? Oj, epic snipe. Epic snipe. Och nu har vi en sån här. Kaboom. Vi missar honom. En gång till. Kaboom. Nej. Kom igen. Nej. Vi missar honom igen. Hur kan han inte ta damage? Jag fattar inte. Ja. Kan du freaking dö, please? Tackar. Kan du kan vi smälla honom? Boom! Got him! Okej. Lite kyckling här eller någonting. Tjena boys!
Oh, wow, wow, vad är det som händer? Kom igen, boom. Åh, garm. Kom igen. Vi smäller till dem lite mer. Här har vi en till. Boom, boom, boom. Åh, två stycken samtidigt. Oj, vad vi blir räckade. Oh, shit, han sköt. Okej, kom igen. Boom. Hur kan jag missa? Boom, oha. Ja, men det här är ändå ganska nice, måste jag säga. Det är bara att jag inte är så bra på det här spelet, men det är... Så får det vara. Vad är det som händer riktigt nu? Jag vet inte. Nice, vi kan sticka och ta den här. Aj, please, låt mig ta den. Boom, oha, got him. Nice. Fortsätter vi framåt. Go, go, go. Oh, en helikopter, okej. Okay. Oh, tjena. Kom igen. Boom. Nej, jag missar. Wow. Okej, okay, jag tror jag är död. Eller? Game over? Nej, jag har ett liv kvar, okej. Okay. Oh, boom. Oh. Där blir de ägda, alltså. Oh, tjuff. Oj, ner i marken. Oj, oh, shit. De skjuter mig, alltså. Kom igen. Ah, bra, så jag. Nice. Då fortsätter vi ännu längre fram. Yes, här har vi en till. Tjuff. Jag missade honom. Oh, jag fick honom ändå. Nice. Kom igen, kom då, lite närmare. Oh, shit, vi blir skjutna. Aj. Kan jag ställa mig upp? Tackar. Sådär, nice. Aj, please, hur ska jag dodgea dem? Jag vet inte. Huh, garm. En gång till kanske, tjuff. Han lever fortfarande. Vi kommer att skjuta mig snart. Man får se till att hoppa istället, okej. Kom igen då, boom. Oha, vi fick honom, nice. Och snälla skjut mig inte, aj, skit också. Inte drog jag av det där. Oh my god, continue, ja, det antar jag. Var det hur många continues får man, eller vadå? Jag vet inte. Åh, nu är vi en annan karaktär. Ah, okej, då förstår jag. Antar att han har andra moves då. Men det är väl bra. Oh, shit, tjena. Nu ska vi se, vad är hans special move då? Wow, vi kom på sönder honom. Wow, got him. Nice. Okej, då smäller vi till honom med. Trevligt. Den här karaktären var ju ganska bra. Måste jag ändå säga. Trevligt, boom. Och han dog, nice. Kyckling. Trevligt. Okej, boom. Åh, han är bra den här snubben alltså. Oh, wow. Där blev vi skjutna för sig, men det är ju inte så mycket åt. Kom igen. Oh, combo move. Oj. Nice. Combo move. Nice. Kom då. Ah, shit, vi blir skjutna. Kom igen, upp med dig. Och så slår vi honom. Oj. Nu går det bra. Hoppa över. Sådär, easy win. Skjut mig inte, please. Oh my god. Kan man ducka på något sätt? Jag vet inte. Oj, jag brukar tanta. Det var ju bra. Okej, nu sticker vi. Let's go. Okej, här är en sån här snubbe. Kom igen. Vad händer? Jag vet inte. Oh, vi slänger honom. Gött. Oh, tjena. Please dö. Oh, shit. Jag blev typ skjuten och grejer. Där förlorar vi ett liv. Okej. Oh, boom. Oho. Där fick han... Där blev han ägd. Kom igen. Sådär, nice. Tjena. Oh, boom. Oh, oops, vad händer? Kaboom. Okej, okay, nice. Oh shit, hoppa. Nej, men vad är det som händer? Jag kan inte hoppa i tid liksom. Ja. Kom igen då, please. Oh my god, vad jobbig den här helikoptern är. Ja, kom då brorsan, kom då. Jag kommer räcka dig, bror. Så ja. Okej, okay, kom igen då. Tjuff, nice. Nu ska vi se, hopp. Så, nice. Nu kan vi fortsätta framåt. Trevligt. Okej, okay, wow. Vad är det som händer egentligen? Vi faller ner, okej, okay, de sprängde bron. Okej, okay. Kom igen, nu tar vi honom. Please, nej, döda mig inte. Jag vill inte dö nu, helst. Okej, okay, nice. Vi gör det ganska bra just nu. Kom igen, döda honom. Så, nice, och sen till, boom, gött. De lever fortfarande på något vis. De är ganska starka. Okej, okay, kom igen nu, nu tar vi honom. Han lever fortfarande, tror jag. Inte nu längre. Nice. Okej, det har bara gått 10 minuter. Det känns som att det har gått en... Ja, det känns som att det har gått 10 minuter ungefär. Nu ska vi se. Jag tycker vi kör en suspend point här. Det låter jättebra. Nu verkar vi vara nere i vad heter det? Sewers, liksom. Kan vi ta den här? Yes, det kunde vi. Gjorde inte jättemycket, men... Jo, vi fick lite HP nu. Nice. Wow, jättemycket HP. Var det en full heal? Typ. Nästan. Nice. Då antar jag att vi slår honom lite mer. Så, nice. Då fortsätter vi framåt. Wow, chilla bror. Okej, okay, nice. Sådär, nice. Fortsätter vi framåt. Oj, shit, han fick mig. Aj. Vad händer? Bombo. Oj, vi kom bara sönder dem ju. Hej då. Oj, shit, vi blir ägda. Kom igen, så. Oj. Kolla vilka skills. Mad skills. Puh, gött. En till kanske. Tjuff. Och sen till. Boom. Nej, ah. Kom igen, så är nice. Jättebra.
Nu kan vi gå framåt då. Go, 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 står det. Har vi en sån här, ett rör här också, trevligt. Kaboom, oj, shit. Dörra, please. Ha, ho, kom hit då. Kom då, okej, hejdå. Okej, då ska vi se. Oh, shit, tjena, aj, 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 aj. Nu blir det farligt. Nu blir det farligt. Vad är det som händer? Jag vet inte riktigt. Jag blir ägd, jag är död. Okej, okay. Intressant. Boom, okej, okay, hej då. Hej då, hej då, så, nice. Vi fortsätter slå, oj, oj, nu kommer han här. Okej, okay, vi slår honom, sådär, nice. Nu har vi ett liv kvar då alltså. Och ja, det kan bli farligt här. Aj, skit, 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 skit. Vi kör lite combo move, åh, oh, nej, skit. Men döda dem bara, de är så himla många bara, det är det liksom. Så det är inte så mycket att göra åt. Utan, oh, det är bara att liksom slänga iväg dem så här. Nice. Kom igen, lite till. Så där ja. Tar vi honom med här nu. Gött, hej då, sådär. Trevligt. Då går vi ännu längre fram, de är ännu fler nu. Okej, okay, hej då, wow. Ah, please, wow, ah, skit också. Aj, vi är nästan döda här nu. Kom igen, dö med dig, så tack. Kom, nej, skit också, jag missade. Aj, aj, nu är vi döda igen. Sista livet nu då. Intressant. Fast vi har ju en till continue tror jag. Så det är ju bra. Så där, nice. Nu är han död. Här har vi en health kit eller någonting. Som vi egentligen inte behövde. Hej då, så. Vi bara kastar bort dem. Kan vi gå framåt eller nej? Jag tror inte det. Vi wombo-combar dem i alla fall. Trevligt. Kom igen, please dö. Please dö. Så är nice. Då kan vi gå ännu längre fram. Oh shit, tjena, tjena. Känns som att banan borde vara slut snart, typ. Oh, boom, hågarm. Okej, kom igen. Slår vi dem lite till. Det känns som att banan är slut efter det här, faktiskt. Det verkar typ som det. Alltså, det borde typ vara någon boss, känns som. Det känns som att det borde vara det. Så där kastar vi honom. Och så är han död. Nice. En till sån här. Okej. Okay. Får väl dö då, helt enkelt. Antar jag. Kom igen. Och så kaboom. Nej, vi missar honom. Ja. Nu ska vi se. Nu kan vi inte gå längre. Men kan vi gå in hit? Yes, det kunde vi. Då fortsätter vi väl ännu mer. Oh shit, tjena, tjena. Nu blir det lite farligt här, känner jag. Vi får väl helt enkelt se till att döda dem. Hur står jag fortfarande upp? Jag har ingen aning. De gör mycket damage på mig, tror jag. Men det får de väl göra. Inte, är det de som gör damage på mig? Eller var det jag som gjorde damage på dem? Det är frågan. Jag är inte helt säker på... ja, det var nog jag som tog mycket damage där. Oh, whoops, hej då. Där dog vi. Okej, okay. Continue. Nu kör vi väl då, antar jag. Var är vi? Där är vi. Okej, nu är den här snubben igen. Okej, okay. Alltså han var ju inte jättebra den här. Men ja. Han funkar väl, antar jag. Sådär, nice. Han är mycket bättre special, skulle jag vilja säga. Den där när han kör ner näven i marken. Och bara boom, typ. Den är nice. Sådär, nice. Ja, men han är död, okej. Okay. Då ska vi se. Tjena, tjena. Boom. Jag missade honom. Ja. Aj. Kom igen, men upp med det. Han ligger ner mycket också. Det är inte så jättebra. Kan du dö, please? Yes, nice. Hej då, kaboom. Nej, kom igen, tjoff. Kan jag freaking träffa dig? Så. Okej, okay. En gång till, tjoff. Och så en gång till. Jag missar honom, ja. Han lever fortfarande på något vis, okej. Okay. Kan du freaking dö, oh my god. Kan du freaking dö? Tjoff, nej men please, please. Ja. Oh, vad händer, okej. Okay. Så, och så dör du. Dö, så, tack. Han var lite svår alltså. Oh shit. Boom. Yes, fick honom. Boom, en gång till. Boom. Easy win. Easy win. Sådär. Och så boom. Easy win alltså. Riktigt easy. Där fick vi lite hit. Upp med dig. Så, nice. Och så en gång till. Och så slår vi honom. Och så slog han oss. Okej, okay. Alltså jag är ju inte bra på det här spelet, märker jag. Men det är ju liksom bara att hoppas på det bästa nu. Kom igen. Kom närmare. Eller han är väl död då. Nej, det är inte alls. Tjuff, hej då. Wow, kan vi gå upp här? Yes, det kunde vi. Jag vet inte vart vi kommer riktigt, men jag tror faktiskt att vi ska avsluta nu typ, för jag tror inte vi kommer så mycket längre så här. Det känns som att det känns som att det är ganska mycket kvar liksom. Så vi avslutar här. Vi gör en suspend point. Och så ses vi i nästa avsnitt, helt enkelt. Så i nästa avsnitt så ska vi spela lite Breath of Fire, heter det, tror jag. Ja, det gör det. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så bra gärna like. Så ses vi nästa avsnitt. Så ja, hej då!